Så då. Hörs det bättre? Ja. Välkomna hit. Det är roligt att se så många som har kommit. Och det märks på ljudet här att stämningen är hög och samtalet, mycket samtal som är på gång. Så det tycker jag är trevligt. Sen har vi här kvällens föredragshållare, Folke Solheim. Gynekolog, radiodoktor. Och han har även fyllt Pingstkyrkan i Jönköping till bredden med sina föredragningar. Nu var det ju så att han skulle vara i fjol. Men då var han sjuk. Han fick känna på själv vad han ska prata om ikväll eller idag. Och välkommen hit, Folke. Ordet är ditt. Tackar. Ja, nu kändes man nästan som det var väldigt många ansikten det var som är vända mot en. Det var tur jag inte har de där glasögonen där jag ser lite bättre på avstånd. Men vad kul det är att komma till ett ställe där det kommer så mycket folk. Ni har nog rätt så trevligt här. Det låter så. Det ser så ut också. Och som vanligt så är majoriteten kvinnor och tänk på jag trivs bra med det. Det har jag jobbat med hela mitt liv. Kvinnor. Jag lyckades bara få två söner, men vi har klarat oss rätt bra, vi tre mot de andra. Men lite lustigt att ni får hit mig, då en gammal gynekolog. Jag är ju gammal nu. Men jag har ju jobbat 43-44 år med bara kvinnor. Det dröjde mer än 25 år innan jag fattade, eller åtminstone började tänka på att de flesta kvinnor också hade någon som de bodde ihop med. Och det är väl ungefär så långt vi karlar kan sträcka oss. Vi är någon som kvinnorna bor ihop med och har lite hjälp av ibland. Men jag började höra kvinnor som kom till mig, särskilt de där som var mellan 50 och 60 ungefär, hur vi var hemma. Så. Hur är det med muschen, sa jag. Muschen, det vet ni vad det är, va? Det säger man inte bara i Jönköping. Mannen. Ja, det var ofta så att det var inte så bra med muschen. Han hade någonting som gjorde att han inte riktigt var i full fart. Och det värsta var väl när det var psykiska problem. Då blir karlar inte så hemskt trevliga att göra med. Det blir inte tjejer heller. Men de är ändå hanterligare. Karlar blir väldigt träliga när det är psykisk del av orsaken till att han inte är så jättepig. Men då är det någonting som är väldigt, väldigt påfallande och typiskt för oss karlar. Fastän vi är så vackra, starka och dominerande så är vi i grunden väldigt rädda. Och det vi är mest räddast för, det är att visa svaghet. En man kan inte acceptera att visa svaghet. Och det går igen i allt vi gör. Blir vi sjuka och därmed försvagade, det kan göra som en enkel axel som gör ont. Det kör vi ofta med när vi ska gå till doktorn, nämligen om vi har något känsligare ämne sådär, så säger vi är ont i axeln och hoppas man på att doktorn ska fråga om något annat. Men det gör han ju sällan. Men blir vi försvagade, då vill vi inte veta av det. Fruarna, de är ju ofta mycket smartare än vad vi är. Det vet ni väl, när det var någon som satt i väntrummet och väntade på att doktorn skulle komma ut med besked. Då sa han att ja, vi var tvungna att byta hjärnan, sa han. Men det kostade bara 2000 kronor. För det var till maken detta. Jaha, kostade det inte mer? Vad kostar en kvinnohjärna då? Ja, den kostar bara 100 kronor för den är ju använd. Och det är lite så det är här i livet. Kvinnor använder sina hjärnor. Och det gör inte alltid vi karlar. Vi går mycket på de föreställningar om de vi har skaffat oss själva och de som andra har gett oss. Att vi är ointagliga på något sätt. Men vad kommer det sig att ha blivit så? För 15 år sedan då så började jag fundera i de här termerna och jag började också ta till mig lite män. De har ingenstans att gå. Männen går till distriktsläkaren och kör de ofta med axeln där och
Och han orkar liksom inte genomskåda dem egentligen. Så han bryr sig inte så mycket, men han känner lite på axeln och klämmer. Det är ingen större fel här som vi, en röntgen kan utesluta någonting. Men annars så kan du gå hem och fortsätta ta en pilsner. Och så blir det inte så mycket mer med det där. Han kom ju aldrig någonstans i konsultationen. Men på något sätt så är det lustigt att vi anklagar kvinnorna för att de konsumerar mycket mer vård än vad männen gör. Och så säger vi sen att männen får mycket bättre omhändertagande när de väl söker. Jag ska förklara detta sen. Jag ska inte börja med det. Men efter de där 15 åren så började jag få in allt mer data som föll väldigt väl ut i säcken. Så tänkte jag att jag måste nog göra någonting för karlarna. Och då kände jag att jag måste ha en sponsor som kan hjälpa mig. Och sen så måste vi hitta något ämnesområde och en bra föreläsare. Jag kunde inte fixa det själv. Och då så sa vi oss själva att vi ska bjuda in. Och vad ska vi vara i för lokal? Jo, vi började med Läroverkets aula. 950 platser. Det där har jag suttit och svettat så många gånger över omöjliga matte- och fysiktal. Jag var tvungen att gå om två gånger. Så där tänkte jag att det var en lämplig lokal att sätta sig i och låta andra svettas där. Och de där 125 som skulle komma, de kunde vi försöka få fram längst fram så att vi satt samlade då när vi skulle föreläsa om mannen. Och så valde vi tre ämnesområden och kallade det för de tre P:na. Penis, prostata och potens. Tre centrala begrepp i varje mans liv. Många erkänner det inte, men om jag skulle prata med en och en så skulle jag kunna locka fram att det är tre väldigt viktiga P. Det fjärde P som är viktigt för oss män, det är ju parkeringsplats. Ja, vi sa i en annons att det här var bara för män. Kom och lyssna på de här tre P:na. Och så presenterade vi en föreläsare som ingen människa visste vem det var. Och så sa vi att det började klockan 6 och det var gratis parkering och det var inget inträde. Och så tänkte vi att de snåla Jönköpingsborna kanske vi kunde locka väg på det. 20:05 så var det fullt i brasalen. Och det var bara män. Och de kom en och en. De kom två och två. De kom i små gäng. Och det visade sig att de hade suttit och fikat innan. Men de tog sig dit. Och de satt 3 timmar blickstilla. Med böjda knä och händerna i knät. Och bara lyssnade. Man hörde inte en hostning. Ingen gick ut och kissade. Ingen gjorde någonting. Och så pratade de om de tre P:na. 500 fick vi skicka hem. Och då kan man undra om det kommer 1500 för att lyssna på någonting som aldrig hade förekommit förut. Då var det väl ett behov. Då gjorde vi om det och fyllde brasan en gång till. Och så gjorde vi om det en gång till och då plockade vi in lite mer. Ni vet att vi män, när vi tittar oss i spegeln då ser vi en vanbild där. Vi ser inte verkligheten. Vi ser en man med V-formad överkropp, svällande armmuskler. Och väldigt stilig, medan det i själva verket är att det mesta av det där som vi tror vi ser där, det har sjunkit ner. Och mycket av det har satt sig här fram. Och då är vi så smarta, där kommer smartnessen in, för den där hjärnan kunde ha kostat lite mer. För då kallar vi det för pondus. Och pondusen är någonting väldigt farligt egentligen. När jag träffade kvinnor som var i 50-55 års 60-årsåldern så klagade i stort sett 100%. Så gjorde de en svepande rörelse och så sa de: du, det har blivit så konstigt här, sa de. Det sväller här, jag får byta byxorna och jag får sy ut kjolen och det är så lustigt. Sätt det sig här, sa de. Och då tittade jag på dem och så frågade jag: har du någon väninna? Ja. Är hon ungefär i din ålder? Ja. Har inte hon också sytt ut sin kjol? Ja, då gick de hem och frågade, det hade de ju gjort. Och tittade man på väninnan så såg de likadana ut allihop. Kvinnor någonstans i den där åldern när de ändrar sitt hormonmönster. De genomgår samma förvandling. De får lite mer fett runt, ett band runt så här. Medan vi då hade vårat här. Kvinnorna kallar inte det för pondus. Utan vi måste hjälpa dem och ge det där ett namn. Och då kallar vi det för love handles. För vi gillar att ta lite sådär i kvinnans mitar, eller hur? Och det ska i fäng vara det enda vi gillar. Men bland annat gillar vi det. Den lilla
fettökningen, den sitter mellan huden och bukväggen. Den är något farlig egentligen, om den inte är extrem. Men det som sitter i mannens pondus, jag tänkte jag låter till mig lite då så ni skulle se hur det ser ut. Ni vågar inte titta på er själva. Det fettet, det sitter inne i magen. Det, öppnar man en sån mage så ser man hur det väller ut gult fett som i det badar sen lever och mjälte och njurar och tarmpaket och allt det som finns här inne. Det är omgivet av fett som är då farligt. Och det skulle OB kunna föreläsa om i 3 timmar här, tror jag, hur ofördelaktigt det är för männen. Kunde vi lägga av det så skulle det vara väldigt bra. Därför ägnade vi en kväll åt det. Och sen så ägnade vi åt manlig och kvinnlig sexualitet. Och det kom lika många då också, så bra som det blev knökafullt. Och hon som talade om manlig och kvinnlig sexualitet, hon påvisade det välkända faktumet att kvinnan är som, ni har sett framsidan av ett modernt stereoanläggning, vad mycket modernitet det finns där, vad många inställningar det finns där och vad finkänsligt det är när man får det perfekta ljudet. Sån är kvinnan. Man behöver hålla på ganska länge för att få fram det perfekta ljudet. Men mannen, han är som en sån där kontrollpanel där det bara finns en knapp och på den står det on eller off. Antingen är han på eller också är han av. Och alldeles för ofta är mannen av. Men han har väldigt lätt att bli på. Och det är en av männens stora nackdel genom livet, åtminstone början livet så. För den unge pojken, och nu är det nog, jag ska inte berätta mer om de där sittningarna i Jönköping. Men 3x9 i Brahasalen så fortsatte vi med Philadelphia-kyrkan som rymmer 1800. Och då kom det 1800 och lyssnade bara på Kiss. Vi pratade om Kiss, inte rockgruppen, gruppen som är målad och så va. Utan det man gör när man är tvungen liksom. Jag gjorde det alldeles nyss där. Nervöskissa heter det då. Nej, jag är inte så nervös. Men det gör vi alla. Och från början i livet så är ju kvinnorna till ett enormt bekymmer för oss män. För vart vi än ska åka så också kvinnorna stannar bilen och kissar, eller hur? Stannar en turistbuss för ett motell så är det kö direkt på toan. Men är det då en buss med människor i övre medelåldern så behöver man bara titta bakom bussen och så ser man kararna upprättade där. Uppklarade där så gör de samma sak. Men det är inte riktigt lika på än. Men det var en mycket lyckad afton och den sista gången så fyllde vi. Då hade Jönköping Södra en match som var avgörande för att de skulle få stanna kvar. Samma sak som ni hade alldeles nyss mot, vad hette de, Dalkurd va? Där ni vann med 5-1 eller 5-2. Och så var Tommy Körberg gäst hos Nordea som hade bjudit in 900 till Jönköpings konserthus för att lyssna på honom. Ändå fyllde vi pingstkyrkan med 1800 för att lyssna på budskapet. Varför mår vi så dåligt när vi har det så bra? Och det kan man verkligen fråga sig. Varför är det så att vi klarar så förpirat? När vi ändå, de flesta av oss, har det jättebra i livet. Lite småkrämpor har vi. Och med åldern får vi lite reservdelsgrejer och sådär. Men det är mycket som går att fixa. Och mycket är ju väldigt bra. Men vi ska börja lite från början. För jag har mina teorier, de är väldigt hemsnickrade. Jag är sexbarnspappa med samma kvinna. Det borde jag ha en medalj för. Nej, hon borde ha en medalj för det. Jag har lång erfarenhet av hur det är att inte uppfostra barn, för det hann jag aldrig med. Det gjorde hon. Men när vi fick de där ungarna så började ju livet på något sätt, åtminstone för dem. Och vad är det man gör, det första man gör när man får sin telning? Jo, då håller barnmorskan upp den här ungen. Förr höll man dem i fötterna så här. Och så tittade man ungefär på mitten. Och där rimmade man sen då, om man var slundig. Antingen hängde det en liten snopp där, eller också var det ingen snopp. Och var det en så var det en kille, och var det ingen så var det en tjej. Det var liksom bara de två alternativen. Och så säger vi alltid att vi har samma förutsättningar sen i livet. Alla som föds har samma förutsättningar.
det är bara samhället som påverkar på ett sådant sätt att alla inte kan följa med och bibehålla samma förutsättningar. Men vi har inte samma förutsättningar. Vi har för det första könsskillnaderna då. För när vi blir lite större, nu sköter polisen sitt arbete här ser jag. Då var det bra det. Två bilar till och med. När vi börjar våra liv så är det ju så nu för tiden att då är vi ju på dagis. Minst då är vi i olika samlingar. Och där behandlar man killar och tjejer väldigt, väldigt olika. Pojkarna får ständigt höra hur stökiga, bråkiga och störande de är. Eller hur? Pelle, slå inte med käppen. Pelle, kasta inte grus. Pelle, knuffas inte. Pelle, gör inte det och Pelle, gör inte det. Man inriktar hela sin verksamhet i de förskoleklasser och på dagis och i ettan, tvåan, trean på att hålla ordning på killarna. Förmenta försök att hålla ordning på killarna. Medan tjejerna stryks efter ryggen, de är duktiga och snälla och tysta och väna och ja, allt det där. Duktig flicka har vi ju alla hört. När vi sen kommer lite uppåt. Jag har funderat mycket på varför det är så. Varför ingen tar tag i det. Varför ingen säger sig att i tidiga åldrar så skulle vi ju anstränga oss mycket mer för att skapa trevliga killar med bibehållna maskulina drag. Som skulle växa upp till duktiga kossar och fina män. Men vi gör ju inte det. Jag kommer att komma in lite mer på det sen. Tjejerna har ju alltid sin mamma som hon återfaller till när hon vill veta någonting. Killarna har ju oftast en pappa. Men vi pappor, vi bidrar inte särskilt mycket. Vi lär knappt killarna vanlig kisshygien. Att de ska skaka upp snoppen, det säger vi någon gång, men inte att de ska träffa den. Och om vi gör det så stannar vi där. Det här kraftpaketet som killarna har här nere, det får de inte många kommentarer om under sin uppväxt. Hur de ska hantera det. För det är nämligen så att under fosterlivet så sköljs vi i mammans livmoder av fostervatten. Som hos kvinnorna domineras av två X. Då blir det nämligen en tjej. Och killen har XY. Spermien har antingen med sig ett X eller ett Y. Och det är det som skapar könet sen. Killen badar i testosteron under två eller tre perioder av sitt fosterliv. Sen kommer det en precis efter och sen kommer det tillbaka i puberteten. Motsvarande för kvinnorna är östrogen. Och östrogen är ett snällt och mjukt hormon som formar kvinnans kropp till kvinnokroppen. Och testosteron är ett aggressivt hormon som formar killens kropp på ett visst sätt. Hans röst formar det. Man har ju aldrig hört någon kvinna sjunga en tenorstämma, eller hur? De är alt eller sopran. Ja, inte alt nummer två L, men med ett L. Många tycker ju att de är alt också i och sig. Men det är röst, det är de här stämbanden som formas av testosteronet bland annat. Männen tappar ju ofta håret. Det gör inte kvinnorna. Det är också ett testosterontecken egentligen. Men det är muskelstyrka, hjärtstorlek och mycket annat. Och inte minst aggressivitet och vitalitet som testosteronet bidrar till att forma killen med. Ingen säger någonsin någonting om att vi borde använda den testosteronformade kroppen för att göra någonting bra av den styrka som testosteron har gett mannen. Och det finns en grej, och det är vi ofta får hjälpa till när det ska dammsugas under soffan, eller hur? För när då killen växer upp och tjejen likadant så blir de till slut ihop. Och det är ju så att första tiden så styr ju killar, det kommer ni väl ihåg va? Ni var lite förtjust i någon kille och då var det jättemysigt att hänga ihop med den där killen och han styrde och ställde. Och under de där åren så är den manliga sexualiteten kraftfullare och mera upp och ner än vad kvinnan säger. Och den unge pojken styrs väldigt mycket av sin sexualitet. Så länge han får styra, det är han som bestämmer, han kör ofta bilen och har köpt bilen.
Om man åkte på fest så var det han som styrde. Kvinnorna hängde med och var glada och tyckte att det var kul och så. Men de bestämde väldigt lite. Men när vi väl växte upp och det gick ett par tre år till så fick vi första barnet. Då sker maktväxlingen. Och det här uppfattar jag som ett väldigt viktigt, en viktig iakttagelse. För när kvinnan blir gravid, då är det så att då blir hon centrum. Och den centrala positionen i familjen och i livet och i samhället bibehåller kvinnan sen. Många av er har väl märkt att när barnbarnen kommer hem, vem frågar de efter först? Även om pappa öppnar dörren, vad frågar de då? Vad är mamma? Va? Har ni tänkt på det? De gör ofta det. Och det beror ju på att de har vuxit upp med sin mamma så nära. Det började ju med att kvinnan födde dem. Sen födde hon upp dem. Det är biologiskt, det kan vi inte ändra på. Men ofta var det ju så då att under graviditeten mådde inte kvinnorna så bra. Det liv man hade fört innan med den sexuellt potente mannen och den mera, ja, lite mindre sexuellt präglade kvinnan, det tog ett abrupt slut, för plötsligt började kvinnan må illa, hon blir sömnig på kvällen, mannen får titta på Aktuellt först själv och kanske till och med Rapport, så tidigt är det, och definitivt Sportnytt klockan 10, för då sover hon. Hon blir stor och större av magen och det här med sex, det blir underordnat. Då tänker mannen att ja, det löser sig väl sen när vi väl får barn. Men se, det gör det inte alltid. När man får barnet, då blir ju mamman inte så sällan deprimerad. 20% av alla som föder barn har någon form av förlossningsdepression. Någon procent har så svåra förlossningsdepressioner att de kräver sluten tvångsvård. Med en stark suicid, ett starkt suicidinslag. Men inte bara det. Hon ska nu plötsligt ta över en annan människas liv. Föda upp, ta ansvar för, hålla nära. Och i och med det får kvinnan sig tillgodosett alla sina behov, eller hur? Verkligen en fantastisk upplevelse att det lilla barnet är totalt beroende av de vuxna. Ett rådjurskid, den reser ju på sig efter 2 timmar eller 1 timme eller 5 minuter ibland. Och klarar sig själv direkt, men människobarnet klarar sig inte själv direkt. Ja, men varför träder då inte mannen in? Jag läser ju inte om annat i tidningarna än att männen är några oduglingar. Varför går de inte bara in och försöker hjälpa till och så? Jo, det är vad de försöker. De försöker hjälpa till. Och det blir lite grann mannens uppgift att hela tiden hjälpa till. Och vad är det för skillnad då mellan att hjälpa till och att göra? För det kvinnan gör, det är att göra. Jo, gör man, då tar man hela ansvaret. Hjälper man till, då lyfter man på soffan. När frun ska dammsuga där under så sätter man ner den igen och så går man eventuellt till andra änden och lyfter den änden också. Eventuellt efter tillsägelse då. För vi använder ju inte hjärnan så. Och om man ständigt och jämt bara får hjälpa till, ja, då blir man ju inte så där involverad. När det dessutom inte blir så mycket tid över för vuxenrelationer i parbildningen, ja, då är det lätt hänt att karn hitta på något annat. Antingen går han ner i garaget och mekar med sin fina amerikanare. Eller också går han ut och tränar pojklaget i fotboll. Han kan också börja umgås med grabbarna lite för mycket på puppen. Eller hitta på något annat utanför. Och den mest dominerade saken han hittar på utanför hemmet, det är att han tar ett steg ut och sen går han sin yrkeskarriär. Och karar är väldigt beroende av att vara trygga. Att ställa in sig till omgivningen i relation till styrkeförhållandena. Tänk på detta som ni ser när ni ser män och de tänker tillbaka hur det har varit deras civila liv. Så är vi män jättemåna om att visa vår position. Mest typiskt är det i lumpen. Vad smidigt det var där. Man hade sina krag eller klappbeteckningar om man visste precis. Om översten satte sig
vid kortändan så satte sig Fänriken sex platser ner. Eller hur? Här framme satt hans två närmaste män. Vi trivs väldigt bra i sådana sammanhang och vi trivs jättebra om vi uniformerar oss på olika sätt. Direktören går omkring i slips eller fluga och kavaj eller kostym. Rörmokaren har sin idag sitt jättefina yrkeskläder. Man kan se på hantverkare vilka vara med utifrån deras klädsel. Poliser, militärer, sjuksköterskor, alla möjliga har sina uniformer. Men karlar trivs allra bäst när de får vara ute i den här linjen som startar här med första barnets födelse och slutar med karriären där borta. Och det, då väljer männen att gå karriärvägen. Och det är kanske lite grann därför det ser ut som det gör i samhället idag. Kvinnan stannar kvar hemma, tar sitt ansvar i hemmet. Och mannen får aldrig någon chans egentligen att komma in och göra. Utan han får eventuellt bara hjälpa till. Och sen får han en himla massa skäl när han inte hjälper till. Kan det stämma? När det gäller vår utveckling sen. Så är det ju så att flickan, när hon kommer till puberteten. Puberteten, jag fattar fortfarande inte hur högstadiet idag. Har du några lärare här? Har jobbat i högstadiet? Hur man klarar att hantera människor i grupp som kommer i puberteten. Det är en stormande omställning i ungdomars liv. Det händer jättemycket hormonellt. De antar sina könsliga former. Mannen får skägg, kvinnan får bröst och allt det här. Det sexuella pirrar i hela kroppen. Och jag kan inte begripa hur högstadielärare klarar sin uppgift. Men det gör de ju uppenbarligen. Men under den där tiden så inträffade ju någonting för tjejerna. Killarna har ju ingen övergångsfas egentligen. Men för tjejerna är första menstruationen en väldigt stor händelse i livet. Och då har ju oftast fått höra av sin mamma att Anna, snart så kommer det hända någonting med dig. Var inte rädd för det som händer, utan man pratar om detta då. För killen sker inte alls motsvarande invigning av männen. Det är många som vi kallar primitiva stammar som har invigningsriter. Men det har ju inte vi. Killarna får ingen som helst skolning i hur det är att vara kille. När jag växte upp så fick vi det genom att stå längst bak i spårvagnen från Rosenlund ner till Östra skolan där jag gick. Och då hörde man de äldre pojkarna berätta om sina bravader på helgerna. Och då är där man fick sina normer och sina äventyr berättade för sig, så trodde man att det skulle vara på det viset. Och sen gjorde man egna misstag naturligtvis. Och det är ju konstigt att det var någon som ville ha en sen och kunde leva ihop med. Ja, jag har lyckats med det. Och det är många av er har nog det också. Men sen tar samhället hand om tjejerna. För hur är det egentligen? Från 14 års ålder ungefär så går ofta tjejerna till en gynekolog eller en barnmorska. Därför att det är så bekymmersamt med menstruationen. Det är för mycket, det gör för ont, det stör skolarbetet. Då får man råd och hjälp med det. Och något år senare så går man till barnmorskan och får preventivmedel. Så är det idag från 15 års ålder ungefär. Och från 15 år uppåt så har man sedan årliga kontakter med vården. Hälsovården blir det ju nu då. Varje gång man går dit så får man till sig någon form av information. Lite råd, en liten axelklapp och lite tröst om det nu kan behövas. Och vid 23 års ålder så börjar samhället att sätta in sina stötar i form av hälsoundersökningar. Då tar man sitt första cellprov från livmodertappen. Rutin blir det var tredje år. Sen vid 40 års ålder så börjar man att kallas för att röntga tuttarna. Det kallas för mammografi. För att hitta tidiga bröstcancer. Och sen, mitt i allt det där, så föder man sina barn. Och i er generation har ni varit, säkert om jag har två barnen, säkert varit 30 gånger i mödrahälsovården. Det blir ett stort antal besök i vården. Och ni lär er, ni tar in. Ni lär er att lyssna på er kropp. Och ni blir vän med era kroppsliga och viss mån själsliga reaktioner. Det är inga långa besök kan man invända, men om man har många besök och många olika personer att träffa så får man till sig visdom och inkänningsförmåga. Grabbarna då?
Ja, på vår tid, hur gick det till då? Ja, i skolan hände ju ingenting. Ja, man fick en liten stick av fröken i armen och så, men det fick ju tjejerna med. Men när man mönstrade och sen ryckte in, så en av de första dagarna, första veckan, så ställdes man upp kompanivis in i gymnastiksalen. Och så fick första man resa på sig, gå kortsidan och långsidan, och mitt på långsidan så stod det en doktor som hade valt att bli regimentsläkare av outgrundliga anledningar. Och sen gick det vid honom, stod det en syster med hårknut och en liten hetta på den. Och så litet bord, och så var det några små papperslappar där som kallades journaler på den tiden. Och så körde doktorn upp handen i skrevet och så sa han, det finns två kulor. Det var liksom hälsoundersökningen av mannen. För det har så stor betydelse visserligen. Där finns två kulor. Idag är det ju så att finns det inte två kulor så upptäcker man det mycket tidigare. Då opererar man ner dem. För de kan inte sitta upp i kroppen om de ska fungera. De måste hänga i påsen. Och den är ju till allmänt besvär bara. Sen, när han hade sagt det, så högg syster oss i ryggen med en tetanusspruta. Sen hade vi ont i kroppen en vecka efter det. Det var en hälsoundersökning som vi karar fick i livet. Sen var det nämligen inget mer. Det hände ingenting i hela livet. Förrän nu, när vi har börjat undersöka bukaorta, dess vidd med ultraljud. Det sker på 3 minuter, eller 2,5. Kanske till och med går på 2. Och då får vi reda på att det grisiga liv vi har levt med sponken och allt vad det nu är, det har inte gjort att din stora kroppspulsåder har vidgat sig. Det finns alltså inget aneurysm där. Sen får man gå hem. Och sen blir det fortfarande inget mer för oss män. Ja, företagshälsovården kan ibland ställa upp. Men då är det lite blodprover, ett EKG och en klapp på axeln att alla prover är normala. Och sådana ålderdomliga doktorstyper som jag och Ove Lind, vi tycker ju inte att det är någon undersökning precis. Det säger absolut ingenting. Men visst är det orättvist då? Vad får det här för följder i livet? Jo, de där anklagelserna över att killarna får så bra vård om de bara söker. Den kan illustreras med en liten berättelse om hur det kan tänkas gå till. Vi var ju så rädda för våra kroppar om de skulle visa svaghetstecken. Men en dag så får vi en liten smäll. Antingen är det en njursten eller också är det angina pectoris. Det nyper över bröstet, det kramar ihop. Och det gör ont och vi blir kanske lite andfådda. Det kan vara lite olika symptom. Jag ska inte dra dem nu för då reser Ove på sig. Och då blir vi jätteskraja. Då börjar vi klaga. Då börjar vi bli lite högljudda. Och hustrun som ju hade använt sin hjärna, hon börjar ju fundera. Så kommer hon fram till att nu, Pelle, så måste jag köra dig till sjukhuset. Nej, så får jag en Alvedon. Men det blir ju inte bättre än att hon ringer till 112, men då har det gått en stund. Och då hör operatören att där ligger någon och ojar sig och kvider. Och då ger de order till ambulansen att det är nog prio 1. Så ni får köra dit ganska fort. Förklaringen till första delen av anklagelsen mot männen, att till och med ambulansen kör fortare om det är en man. Nästa steg i proceduren är att in till akuten kommer en ambulans med en man som fortfarande är stökig på våren som körs in på akutintaget. Han ojar sig och han stökar och han är allmänt lite besvärlig att ha bland andra. Vilket innebär att då kör man in honom på ett litet rum på akuten. Alltså, han blir snabbt omhändertagen och får eget rum. Ja. Hur går det där kvinnan får motsvarande? För ni kvinnor får ju också ibland gallsten eller njursten eller hjärtbesvär eller vad det nu är. Ja, Anna, hon är ju vis av all sin erfarenhet av hälsovården. Så hon känner ju det där. Det gör ont. Nu blir jag också lite rädd. Det är ju inte lönt att fråga mannen. För han har ju redan börjat att titta på rapport så han hinner inte åka med in till sjukhuset. Han tycker, ja men det går väl över. Ta en Alvedon. Ja, hon sätter sig vid köksbordet och funderar. Hon inser snabbt att det här är inte bra. Det måste göras någonting.
Då går de till sovrummet, tar fram en väska ur garderoben, packar den med lite trosor och bh, någon snygg morgonrock eller någonting som slipper gå i städrocken som man får på sjukhuset. Och sen går de och packar necessären och så sätter de på lite rouge på kinderna, för hon ser nog anskrämlig ut nu. Men hon går också till spegeln och kammar upp sig lite. Sen packar hon ner det där i väskan, så går hon in i köket igen. Men så vänder hon och går tillbaka till sovrummet, måste ju kolla att det var bäddat och snyggt också. Någon kan ju komma när hon är borta. Sen går hon tillbaka till köket och tittar om i skafferiskåpet. Finns det flingor hemma? Och i skafferiet finns det avfil eller någonting att ta till flingorna. Ja, det gör det. Då överlever Johan. Sen ringer hon till 112 så ber hon ursäkt, om ursäkt att hon störde. Det larmet är ju inte prio 1. Så då går det lite långsammare kanske för ambulansen att hämta henne. När hon kommer in på akuten så ligger hon snällt och tyst på våren med väskan på magen så här. Och hon blir bara skjuten mot en vägg där, för hon utgör inget störningsmoment för någon annan. Ja, det var svaret på anklagelse nummer 2. Att kvinnorna blir sämre omhändertagna till och med på akuten. Sen vågar jag inte gå i svaromål på de anklagelser som finns att vi får bättre mediciner än kvinnor, för det begriper jag inte att det är så. Men det kanske är så. Ja, så där kan det te sig. Och jag, när vi nu, om vi då tittar lite grann hur det ser ut i männens och kvinnornas liv från 20 och framåt, så är det ju så att männens dödlighet är helt och hållet dominerad av våld. Man dör av mord, man dör i krogbråk, man dör av bilolyckor, man dör av suicid, självmord. Nej, säger ni. Ni har hört många fler kvinnor som har begått självmord. Nej, det har ni inte, för statistiken är entydig. 3/4 av självmorden är män, inte sällan i de yngre åren och i de äldre åren. Kvinnor försöker oftare begå självmord, men besinnar sig och använder den där hjärnan som var mindre värd sen när den skulle säljas. Och avvärjer mer eller mindre själva sitt självmord. Men männens testosteronmiljö i kroppen gör honom mer handlingskraftig och aggressiv. Så att han tar till metoder som gör att han lyckas. Sen är männens levande då alldeles för... Många fler män än kvinnor missbrukar i olika former av stimulanser. Och då menar jag inte kaffe. Och på det vinner de, eller förlorar de, sin hälsa. Och blir ju bara 4 år. Nej, hur ska jag uttrycka det? De lever 4 år kortare än kvinnor. Och dör oftast i vällevnadssjukdomar. Men inte sällan dör man i cancer. Om ni har tänkt på hur cancerfonden... gör reklam för hur vi ska sympatisera med cancer, så är det en jättestor rosett. Den är så här hög, den är rosa. Den kallas för rosa bandet. Den bär till och med tv-folket i studion ibland. Det finns en blå sån som är hälften så stor. Som man aldrig ser någonstans. På apoteket står den under hyllorna. Den rosa bandet står uppe på hyllan vid kassaapparaten. Det rosa bandet sympatiserar med bröstcancer och 7 av 100 kvinnor riskerar att få bröstcancer i sitt liv. Men 75-80% av dem botas idag. 10 000 män i Sverige får prostatacancer. Och det är den vanligaste dödsorsaken för män. Men det där lilla blå bandet, det är ingen som uppmärksammar det. Så där bör vi närma oss jämlikhet då. För mannens prostatacancer har vi alldeles nyss börjat samla på oss mera kunskaper om. Det var länge så när jag gick utbildningen, så jobbade jag ett år på kirurgen. Och då var det stora tag kring de här prostaterna. Det var blodigt och besvärligt och det var ingen som tänkte på effekterna för mannens liv sen. Men han blir ju stympad. Man skär ju bort 3 centimeter av snorrens längd, alltså den del som sitter strax efter blåsan. Och då blir det en liten, liten som man knappt hittar när man blir kissnödig. Dessutom så blir mannen väldigt ofta inkontinent och impotent.
där slutar livet för många då. Man överlever, men funktionerna blir så, funktionsbortfallet blir så svårt att det är svårt att hålla livskvaliteten. För kvinnorna är det ju snarare så att man har gått så långt nu så att man gör kromosomanalyser och ser, alltså genetiska analyser och ser om man ska göra någonting ytterligare när man behandlar bröstcancern. Och man kanske opererar bort båda brösten och gör släktundersökningar och annat. Och 7000 kvinnor får bröstcancer, 10000 män får prostatacancer. Detta låter ju förskräckligt då. Men för de flesta män så är det ett stort slag. Det får ju sådana följder. Om en kvinna tar bort ett bröst så får det inga följder egentligen annat än att den på utseendet. Eller hur? Men för mannen blir det stora funktionella störningar i livet. För kvinnan så finns det en armé av terapeuter av olika slag som hjälper till att hjälpa henne att komma i ett vettigt liv igen. Men för mannen finns det egentligen bara de här kirurgerna som är ganska få. De är 300 i Sverige som ska syssla med allting som har med njurar, urinlevare, blåsa, prostata, penis och pung. Och de har ett styvt jobb. Hur många gynekologer finns det då? Det är ungefär 1600. Ta bort 600 av dem som då bara sysslar med förlossning. Så är det 1000 som bara sysslar med kvinnlig hälsa. Att hjälpa kvinnor att hitta sjukdomar. Hjälper kvinnor med råd i livet om både det ena och det andra. Det är en våldsam övervikt för kvinnlig service, skulle jag säga. Den här stackars mannen som då har levt sitt liv och alltid trott att han har varit oövervinnerlig och frisk. Och det här med sexlivet, det har väl kanske sakta sjunkit undan lite. Men det är fortfarande för varje man i alla åldrar så är det på något sätt ett livstecken. Alla ni har nog säkert någon gång tänkt tanken. Vad roligt det skulle vara om det någon gång skulle tälta på morgonen när jag vaknar. Jag tror att den ljuger som säger att inte den tanken har funnits i huvudet. Men med ökande ålder och i viss mån med ökande bukfetma som hänger ihop med lite låga testosteronnivåer så minskar vår förmåga till erektion. Det är nämligen nästan exakt samma kärltyper i penisområdet som det är i hjärtat. De ser ungefär likadana ut. Och har man åderförkalkning generellt i kroppen så märker man det med hjärtat. Men man märker det också med bristande erektionsförmåga. Och vad man nu än ska ha den där erektionen till, det spelar inte så stor roll. Det är rätt läckert om den infinner sig någon gång. Och då skulle ju frun undra, vad är det nu som har hänt? Man behöver inte använda den, men ja, ändå. Och värdet av erektionsförmågan har männen burit med sig alla år. Det finns ett företag i Värnamo som har ett antal anställda, rätt så stort företag. Och nästan bara män, och de skulle ha en inspirationsdag. Och då bjöd de dit lite sånt här folk som brukar djupa liv i anställda och sådär. Bland var det en beteendevetare och en psykolog, tror jag. Och han hade alla de här männen framför sig. Och han kom in bland annat på det här med hur har ni det hemma då? Hur funkar det med frugan? Och hur många är det som har samlag 2 gånger i veckan? Ja, det var ju några som räckte upp handen där. 2 gånger i månaden, så ja, det var ju några, men de tog snabbt ner för de tänkte kanske det är för lite. 2 gånger i halvåret, ja, det var några som bara halvvägs kom upp. 1 gång om året, sa han, lyxigt tyst. Men längst ner i salen så sitter en kille som räcker upp handen högt upp och han knäpper med fingrarna. Och då tänker psykologen, ja du, sa han, du som sitter längst ner där, vad är det som gör att du är så glad? Jo, det är imorgon. Det illustrerar lite grann betydelsen för oss karlar. Vi ska inte överbetona betydelsen, men den finns. När det gäller sjukligheten sen då, eller om vi kan säga åldersförändringarna som vi genomgår, så är det ju så att när kvinnan kommer till 50-55 år så
så tappar de sin mens. Har de varit lite ragatig under åren så förklaras det av att 20, 30, kanske till och med 40% av kvinnorna under menstruerande år har betydande humörstörningar veckan eller 10 dagar före mens. Det kallas för PMS. Det är ett riktigt träligt bekymmer. Ni kommer kanske inte ihåg det, ni tjejer som sitter här nu. Men många av er måste ju ha haft detta. Och då blir man upp och ner så här. Jättearg där. Och deppig och gråtmild där. Och det kan bara gå minuter emellan. Och det varar 7, 8, 9, 10 dagar varje månad. De söker hos gynekologen när de ser att barnen tar illa vid sig av detta. Om mannen gör det inte, det kanske de inte bryr sig så mycket om. Vi var ju ändå inte hemma. Men till slut så känner de att det här, så här kan vi inte ha det. Och då säger de nästan alltid när man frågar dem, jag vill ha din man det då då. Ja, säger de, han begriper ju inte det här kan vara så, för jag har ju nästan aldrig gjort något. Det gjorde jag ju aldrig innan heller. Jag har inte gjort något, jag har inte varit elak, jag har inte varit dum, jag har nästan aldrig varit hemma. Nej, humöret sitter inte där som en orsakat av varken barn eller man. Det kommer med den här hormonvariationen under menscykeln. Och den humörstörningen, den blir värre när man kommer till klimakteriet. Den som har haft mycket sådana får ännu mer under övergångsåldern. Så då är det inte bara svettningar och vallningar, utan det är också humörstörningar. Och då är det inte lätt att leva i det hemmet. Då börjar många spela boll och bridge och allt vad det är. För då kommer man hemifrån. Men det där ger med sig. Kanske behöver det lite östrogenmedicinering under ett par tre år. Men det ger med sig. Och sen får man nästa smäll då som kvinna. Jo, när då östrogenet har sjunkit under ett par år ner till 10% av normala nivåer. Så är den känsligaste kroppsdelen för östrogenet. Det är slidans och urinrörets slemhinnor. Då blir det svidigt och sprickigt och kliigt. Och urinträngningarna ökar och man får gå ofta och man får efterdropp och lite av varje. Då finns det en liten östrogentablett att stoppa upp i slidan 2 gånger i veckan som heter Vagifem. Det finns också en receptfri som heter Ovesterin. Som är rena undret. Och som ingen av er kvinnor som är över 55 här ska låta bli att gå och få recept på när ni går härifrån. Det är helt ofarligt, men gör vidunderliga saker med era slemhinnor. Ni känner er mycket mer komfortabla i underlivet. Ni kan ha samlag om nu han tältade någon gång, och det är det som krävs då. Men ni kan. Och det är så enkelt. Ni kan kräva det av er distriktsläkare när ni går dit. Jag hörde en gynekolog en gång som sa att alla kvinnor ska ha lokalt östrogen. Det är dessutom subventionerat i systemet. Vi skattebetalare subventionerar er hälsa i andra delen av livet. Den där mannen som var så glad över att det var imam. Han blir ju äldre och så småningom så märker han ju det här med erektionsdefekten. Han tältar ju aldrig. Och han blir nog mer och mer trälig att leva med hemma. Inte bara av det skälet då. Han börjar ju många gånger fundera på vad gjorde jag när barnen var små och varför var jag inte med mer och sådär. Så det är inte lätt att vara man. Men det finns ju jättebra mediciner för karlar. En gång i tiden jag sa att kärlen i underlivsområdet och i hjärtat är ganska lika. Man skulle göra en studie och ta fram ett nytt medel. Jag tror det var fangina. Det här bröstsmärtorna vid kärlförträngning. Men det visade sig inte ha så där jättebra effekt. Men en stor del av dem som var prövopersoner kom tillbaka och sa, jo doktorn, får jag prata med dig igen runt om. Det är så konstigt, jag fick så mycket erektioner när jag åt den här läkemedlen. Och det var Viagra som kom fram på det viset. Det var en biverkning till ett hjärtpreparat som aldrig blev ett hjärtpreparat. Som man nu använder, och det är helt ofarligt det också. Det är bara de människor som använder nitroglycerin, ni vet den där tabletten man lägger under tungan om man har mycket hjärtpina. Ni vet om ni går från parkeringsplatsen in på livsmedelsaffären och ni känner att ni kan gå dit utan att det stramar åt om bröstet. Då stoppar man in en liten nitroglycerintablett under tungan
så släpper det, vidgar kärlen. Då ska man inte använda Viagra eller dess kompisar, utan ska man låta bli. Men för alla andra, oavsett vad man har för sjukdomar, ska man använda Viagra. Har då samhället insett värdet av det? Är det någon mer än jag som tycker att det finns ett värde i att mannen har någon liten erektion ibland? Det tycks inte vara så. Därför att det är preparatet som är så smidigt att göra, som tyvärr är lite för dyrt, men det nu patentet har gått ut, det subventionerar man inte med skattemedel. Och det är dessutom väldigt svårt att få tag i. Man måste gå till doktorn. Och det är inte säkert att man får det då heller. En morfar gick till sin distriktsläkare. Han skulle göra en vanlig sån där koll. Och han tänkte, jag kan ta med mig Pelle, sonsonen. De borde vara något hus på. Så han tog med sig Pelle till doktorn. Och så satt de där efter undersökningen vid ett litet bord och pratade lite. Och på bordet så ligger det ett litet paket och på det står det Viagra. Och då säger morfar att jo, doktorn, en kunde inte bli vid ett sånt paket eller ett recept på det. Nej, det har vi inte pratat om idag. Det har inte varit målsättning med det här besöket, så det kan du inte få, säger doktorn. Och man såg hur morfar sänkte axlarna och mungiporna gick ner. Så gick de ut på torget och då säger han till Pelle, nu går vi och köper en glass. Så gick de fram till glasskiosken och på vägen dit säger Pelle, morfar, titta här. Så tog han upp i fickan det lilla paketet. Han hade ju sett hur morfar hade deppat ihop där. Så han sa, det får du. Ja. Morfar tog upp en tia och gav till Pelle och så gick de och köpte glass. När de gick de hem och morgonen därpå sken solen och Pelle var ute och lekte på gräsmattan. Morfar steg ut på trappan. Han blåste upp sig lite där och så ser han Pelle och bara, Pelle, kom hit, kom hit. Ja, Pelle hoppade över häcken och gick fram till morfar. Och då, ja, kom, kan du gå, så han. Så står han med en hundralapp i handen. Och då säger Pelle, ja men jag fick ju en peng igår. Ja, sa morfar, men idag är det från mormor. Därmed sagt att detta med erektionen, det är fint för oss båda. Men man tar inte hänsyn till det i värdet. Man ser inte värdet, för att det är inte kostnadseffektivt, säger man. Så det får ni gå hem och fundera på. Ska man då, när åldern går och tiden går, och tiden går här också, det har snart gått en timme, jag tog mig. Jag tänkte hålla på till 5. Allvarligt talat, för kvinnorna så är lokalt östrogen det som är ett enkelt sätt att få ett bra liv. Det är onödigt att lägga på sig symptom man inte behöver ha om man dessutom har lite andra sjukdomar. För det har vi ju när vi kommer upp lite i åldrarna. Vi har ju lite andra krämpor. Så tänk på det, att lokalt östrogen går ihop med allting annat. Och jag har på i 45 år, så har jag nyss, under den tiden har jag noga följt. Det finns inte ett enda vetenskapligt arbete som beskriver faran med det, att det skulle vara någon fara. Och du kan ha det tillsammans med alla andra mediciner. För männen så får vi väl försöka att lägga en och annan peng på det här med Viagra-liknande preparat. Och någon gång uppleva att det inte är helt dött. Men vi lär inte få samhällets stöd för detta. Och därför har jag tänkt att jag ska in i riksdagen nu i det här valet. Och ska jag ta med mig den frågan om ojämlikheten mellan man och kvinna. Som jag har försökt beskriva målande här, hoppas jag. Ja, nu tänkte jag att ni skulle få... Jag vet att många av er har blivit uppringda av en kusin som skickade med er en fråga hit. Så nu får ni ställa kusinernas frågor. Så behöver ni inte känna att ni känner er utsatta eller så. Utan. Så är det någon som kommer ihåg någon fråga som kusinen ringde om? Ni får fråga om precis vad som helst i det här sammanhanget. Eller var det så uttömmande att det inte fanns något övrigt att meddela? Jag hoppas att ni inser att jag ta till lite stora svängar och jag ljuger lite, men i stort sett så är det mesta av det jag säger ganska sant. Och det är min bild av hur samhället ser ut idag. Min förhoppning är att pojkarna
ska få lite mer uppmärksamhet i framtiden och att vi kan hjälpa dem på traven till att bli goda män. Tänk vad mycket trevligare livet skulle vara då. Ni alla som sitter här har säkert haft goda män, men ni känner nog igen lite av det jag har nidbildat här, eller hur? För det är skilda förutsättningar. Och tackar jag för mig då. Nu blir det kaffe. Och det suger väl i tarmen nu. Kaffe är inte heller farligt. Jag tackar dig, folket. Det är trevligt att underhålla med föredrag. När du pratade om Viagra så hörde jag en historia för ett tag sedan om detta. Och det var då en man som behövde Viagra. Så han hade då gjort upp tid med sin fru när hon skulle komma hem. Och han väntade då på att hon skulle komma hem, så han tog den här tabletten i lämplig tid före. Men sen efter på det så ringer hon och säger: jag är försenad med 3-4 timmar. Och den här mannen var då förtvivlad. Han tänkte: hur ska jag göra nu? Så han ringde sin läkare som hade skrivit ut där och frågade: hur ska jag göra? Och då säger han, läkaren, hon sa: har du inte en granne som du kan gå till en stund? Ja, då säger mannen som så: då behöver jag inte Viagra. Jag vill tacka dig, folket. Det här är ett mycket trevligt föredragning här. Underhållande och roligt. Tack så mycket.